Okej, vi fortsätter på temat explosiva reaktioner. Och här har jag, den här ballongen har fyllt med vätgas. En väldigt lätt gas. Om jag släpper den så sticker den iväg. Det är också grundämne nummer ett. Och det beror på det här skälet. Jag ska rita en vätatom. Den har en proton i mitten. Syns det? Och sen en elektron som rör sig runt. Så här. Och den heter H, hydrogen. Det här är grunden nummer ett. Det är atomnummer nummer ett. Atomnummer ett. För att den har en proton i kärnan. Så nästa grundämne är helium. Den har atomnummer två. Den har då två protoner i kärnan. Okej, men nog om det. Vi ska titta hur den här reagerar, för det är en väldigt reaktiv gas. Den är lätt. Det är också den särklast vanligaste grundämnet i hela universum. Det finns jättemycket väte. Otroligt mycket väte. Och ganska mycket helium. Och sen finns det bara någon procent av allt det andra. Och när den här förenar sig med luft, då får vi knallgas. Nu släpper jag upp den här lite. Får du med den? Så ska vi se hur den reagerar. Vill Jammer vara assistenten? Du ska få en pinne och så ska du hålla lite avstånd. Du kan pausa där. Okej, det vi ska göra nu är att min assistent här ska tända eld på vätgasen och syret. Och så filmar vi.